sjätte blad. Box nummer 2, Viggen. Box nummer 3, Sea Glavio. Box nummer 4, Uniform. Och box nummer 5, Mr. Challenger, som ska göra upp om detta på 550 meter. Och där har vi boxen upp. Det är ett mycket bra start på nummer 4, Uniform. Utanför kommer Mr. Challenger. Innanför Sea Glavio. Tar sig fram på innan. Mr. Challenger ger sig inte. Han blir bakom med Sea Glavio. Drar iväg med några längder. Mycket starkt utåt av ledningen, Sea Glavio. Som bollen berättar lite i alla fall. Bakom däremot är det lite kortare. Och kommer till ett lag. Och Uniform tillbaka. Men runt nummer 5, 1, 4. Sist kom nummer 2. Men om Sea Glavio hade ingen av de andra att göra. Det missar jag helt.